Vem kommer bli fullast ikväll? 1, 2, 3. Jag tar ju ingenting. Jag är inte van vid att dricka överhuvudtaget, så jag blir ju liksom påverkad bara av att se flaskorna. Men det var så roligt. Vem har haft sex på det konstigaste stället? Ja, det är bazooka. Han har gjort mycket. Är det pikebussar eller? På fall. Åh nej, gud, vem har inte sett det pikebussar? Tänk nu när jag fyller polisen tom. Nej, jag skojar. Jag skämtar. Ska tänka om det mer du ser. Hur kul är det att ha fest på farmen? Det är liksom, det går inte att förklara, för det är så jävla roligt. Jag är så jävla glad för det. Jag har faktiskt trosor på mig idag. Jag är så jävla taggad! Oj.